hela bloggläsare. Vi var ute och festade jättehårt igår. Jag vet inte om det är på grund av det eller om jag har blivit magsjuk för att jag ätit någon dålig kebab i natt. Vilket jag också gjorde. Så jag är jättemagsjuk, så jag kommer förmodligen kräkas väldigt omgående, men jag gör ju allt för bloggen, så jag kommer göra ett försök i alla fall. Och det här är det äckligaste jag vet, plus magsjuka, och det slutar ju bara på ett sätt då. Jag får lägga märke till att det är väldigt stora glas redan med här, eller fyra. Nej, tvåor till och med är det där. Försökt i alla fall. Ja, lyfta i det bud. Åh, fy fan. Tack. Jag har förstått det med spyhinkar. Varför vill man ha en? För då är ju spyhinkar kvar där. Gott. Ta resten där. En på tre kan. Skål. Då får vi hjälpas åt. Vem kommer in och tar det sen? Alla måste upp. Det är uppdraget. Och Stefan hjälpt till med tre här. Jag bara skickar över inken. Jag offrar mot varandra. Två. Ami, du får för det på en. Okej. Kom då, en. Du måste komma in i bilden. Så vi ser att vi inte fuskar. Alla måste... Ew. Jo. Fy fan. Jag kan ta på några med. Det blir två var för er. Om inte Staffan kommer in. Det är bra. Fan, är det jag körde mina tre. Klippar du den med? Tar du den också? Nej. Jag ska få tillbaka den. Ska jag ta några dagar? Här har du den. Spyr ju den här. Jag är ensam.